Jag vill börja med att tacka för alla tips och kommentarer som jag fått på mina videos och även i sociala medier. En av fördelarna med att bedriva ett projekt i det här formatet, det är just den dubbelriktade kommunikationen på något sätt. Jag är inte proffs på det här på något sätt, utan det är otroligt praktiskt att hela tiden få en feedback på vad jag gör och på vad jag funderar på. Taket till exempel, som jag höll på med förra videon, hade jag ingen aning om vad det var för någonting, men treolit vet jag nu, icke brännbart material, jättebra. Då, det innebär att jag inte behöver göra jättemycket mer jobb där. Jämna ut det lite grann, försöka få det i våg och sen regla upp det helt enkelt. Med lite sten och blir nog ändå, för att få det rätt. Det jag behöver hjälp med faktiskt, det är att komma i kontakt med en elektriker som kan göra jobb här i Torsby. Det verkar som att efterfrågan är större än utbudet. Men är någon som känner att de har tid med lite vanlig omtrådning, så slå mig en signal. Kan ni tänka er att synas på video, eller i alla fall det ni gör, så är det ju naturligtvis en bonus. Inte bara för mig, utan för alla som kollar också. Men jag har ägnat dagen till att städa ordning, plocka ordning, sortera upp saker här i bunkern, för jag har inte lagt så mycket tid här utöver själva byggandet. Jag hittar ganska mycket intressanta saker. Jag har bredvid mig här, så har jag originalen på alla ritningar. Vi pratar varenda armeringsjärn, varenda skruv, varenda kabelrör, allt finns dokumenterat i sån svensk anda. Jag har ju koll på de flesta ritningar, men det jag inte känner till, det var att jag hittade även hur markarbetena och hur kabelförläggningar har skett och så vidare. Så det går faktiskt att hitta kabelingångarna här lite lättare. Typ man gräva upp hela tomten. Det finns mer i mitt huvud att berätta. Jag har börjat bolla lite grann i fiberfrågan. Jag försöker hitta lite olika alternativ för att få in fiber här. Jag har ett antal. Det var en fråga om hur mycket man vill och kan lägga på det. Citius håller på med ett fiberprojekt, så jag i alla fall kan få in en sladd hit. Skanova kan leverera här, så det finns alltid möjligheter. Det är inte många drifttimmar på reservelverket, men jag tror inte det har startats sedan 90-talet i alla fall. Vilket gör att det har ju 25-30 år på nacken, så det behöver ju kanske genomföras en service på den här. Då kommer nästa detalj där, liksom, vart får man tag i serviceprodukterna, eller vad heter det? Vart får man tag i oljefilter, bränslefilter, eventuellt packningar och så vidare. Det är ändå en motor från 1982, tysk. Så att det finns på eBay i alla fall. Det vore intressant att veta om det går att hitta en eftermarknadsvariant som är billigare eller mer lättillgänglig. Vad tyskarna på eBay. Det är inte så mycket mer som händer just nu, utan det går lite långsamt. Jag ska försöka höja tempot framöver här, men jag måste prioritera annat just nu. Men förhoppningsvis så kommer en ny video om bara någon vecka. Om bara ett par veckor. Början av april skulle jag tro. Och då ska vi nog lyckas regla upp väggen i alla fall. Nu ska jag ta lunch. Och sen ska vi se om jag hinner bila ut lite grann för de här signaltablåerna. Gamla Ericsson-tablåerna. Och även för passagesystemet sen. Men det blir efter lunch. Fortfarande enorma mängder snö här i Torsby. Det är kul om man åker skidor, men om man ska bära in och ut grejer så är det mindre roligt. Det är dags att bila ur för de här klenspänningsrören som ska dras. Det är ju för Ericssons
sköna signaltablå och passagesystemet som vi var inne på. Så vi ska bilda ur en liten bit och försöka spackla in ett par rör där. In rören, två stycken flexrör och spacklat då. Så nu är allting klart egentligen för att regla upp väggen. Och det kommer jag göra sen. Men ja, det finns inte så mycket mer jag kan göra här just nu. Så det var en uppdatering. Nu vet ni vad som händer ungefär. Och är du som tittar elektriker och jobbar i Torsbyområdet eller känner någon som är elektriker i Torsbyområdet, så tveka inte att kontakta mig, för jag är lite trött på att jaga elektriker, så vore kul om någon kunde ringa mig istället. Härligt! Prenumerera, gilla, kommentera. Ha det gött, så ses vi snart igen.